välkommen till Backbeat-bolaget TV och vår andra workshop med Magdalena Nordin som har en utställning på Galleri Lars Palm just nu. Mm. Och vad ska vi göra den här gången? Jo, nu ska vi göra, jag ska visa hur man gör ett av verken som hänger utanför själva galleriet på väggen. Och det är som en abstrakta former. Och vi ska göra det i sån här papp i ungefär samma färg. Och jag vill att det ska, eller där ute, jag har tänkt lite grann, det ser lite grann ut som sån här konst som är på simhallar. Och nu vill jag visa hur man ganska enkelt kan göra sån typ av 60-tals offentlig konst som är i den typen. Det finns en stor fabrik om man åker 41an, precis innan man kommer till Gävle, om man tittar till vänster. Just det, med någon värmeverk eller något. Ja, där har man också en sån här konstverk som jag tänker att vi ska försöka göra. Mm, det här är perfekt för fasaden hemma då. Exakt. Eller vardagsrummet. Ja. Och man kan liksom förnya den, för tanken är att man klipper ut fristående bitar så kan man möblera den lite som man vill. Och steg ett också, som jag har pratat med Herbert Reed, att man utgår från naturen. Nu har vi lite natur, lite annat. Man utgår från verkligheten, som Picasso också har nämnt. Att man studerar den, sen bryter man upp den så man döljer vad man har tittat. Då får man det att se väldigt proffsigt ut. Men ändå abstrakt. Mm. Och det här är det vi utgår ifrån. Ja, så nu har jag gjort ett dilemma, så då börjar jag rita. Och det man tänker på är att man redan i sinnet abstraherar. Så till exempel om jag ritar den här slagskuggan som står... Ja, nu, den ligger en slagskugga här bakom. Så då om jag ritar den liksom stort här. Så. Och så går den upp så där. Och så går den ner så. Och så går den in, sen kommer någon till slagskugga och sen kommer skon och då ritar jag liksom inverterat så det är, skon börjar här. Så här har jag en abstrakt form. Jag kan rita en till på samma papper. Och då kan jag välja till exempel lövet här eftersom vi utgår från Herbert Reed i naturen. Så här. Sådär. Och sen kanske jag gör någonting till. Jag kanske gör en... Ovanför den här skulle jag kunna göra en ellips. Sådär. Och då tänker jag att du ska få klippa ut de här. Mm. Medan jag fortsätter rita upp några till abstrakta former. Här har vi. Det här är ellipsen. Det här var lövet. Och det här var skuggan. Ja. Mm. Då klipper jag bara efter konturerna. Ja, gör det. Och då lägger jag upp ett nytt papper. Så här. Och jag är väldigt förtjust i fruktskreven, men nu åker jag tyvärr upp äpplet i morse, så nu får vi nöja oss med någonting annat. Och då kanske jag ska rita skosnöret här väldigt förstorat. Man kan också tänka väldigt mycket att man förändrar skalan, då får man liksom också väldigt intressanta motiv. Det här är ett jättestort skosnöre som jag tecknar upp. Och eftersom att det fina är att ingen vet vad det är, så behöver man inte vara lika noga som man, när man kanske målar realism. Och sen tar vi hörnet på svampen. Det finns en städsvamp där bara som jag ser lite grann av. Och då ritar jag bara det som jag ser. Och sen kan jag ta... Ja, vi tar en blomma också, det är ju fint. Så vi ritar konturerna på den. Nu ryms jag inte riktigt här, men jag fortsätter. Någonting så. Så nu har jag tre nya former som jag ska klippa ut. Det är väldigt intressant för att jag jobbar inom skolan med bildundervisning. Det är inte riktigt samma sak som konst. Kan jag gå in på en annan gång. Men... Det finns ett fenomen som jag brukar kalla för skolmodernism. Och det är egentligen att man låtsar den man undervisar, eleverna då vanligtvis, eller ungdomarna, till att göra utan någon som helst kreativt inflytande till en abstrakt målning som ser frigjord ut. Så det är en extremt styrd uppgift för att få en slags... frigjort resultat. Och det värsta är att jag har faktiskt gjort det själv i undervisning och jag hatar mig själv fast jag ändå gjort det. Men jag, blev det bra resultat? Mitt emellan. Men jag fattar lite varför man gör det. Dels så kanske man bara tycker att det är en bra idé.
Men jag tror också att ibland som lärare så kan man bli lite understimulerad. Man vill ju kanske ha en idé om att man vill någonstans. Man kanske vill liksom åt den här spontaniteten och frigjordheten, lustfyllheten. Och så får man inte det. Så då liksom så här, vill man ha ett så här fritt resultat väldigt snabbt. Och då kan man styra det. Ja, så bara tvingar man in det bara för att känna sig lite nöjd när man går hem för dagen. Fast man gör ju inte det, utan ja, det blir mer själv. Det är så fina motsättningar. Ja. Där. Och sen tänkte jag att när jag har klippt ut de här, då ska vi möblera dem på den här väggen här bakom. Och se hur det faktiskt kan bli. Och då hjälps vi åt helt enkelt. Nu har du förberett lite här. Ja, jag har förberett. Jag har klippt ut några i förväg. Och nu tänker jag så här att det som vi kommer måste göra nu, det är att sätta upp några stycken. Sen backa och kanske flytta lite. Så här finns det nålar som jag har tagit med. Och sen är det bara att köra. Och det finns inga... jag ska... inga rätt och fel i stort sett i alla fall. Nu ska vi se att inte det här rasar. Ja, det blir försiktigt. Ja. Och sen får man väl sätta ett par nålar. Och sen kan man ju låta saker och ting samspela lite med varandra. Till exempel en sån här form. Gå in över den här. Det kan ju vara väldigt snyggt. Och sen kan man ju tänka liksom, man kan ju tänka liksom grupperingar, sen kan man ju tänka på liksom luftrum också, om man vill skapa ett luftrum. Och sen kan man jobba med oregelbundenhet, man kan jobba med regelbundenhet, riktningar. Alltså det finns ju en skola liksom som jag inte riktigt inbillar i, men det är det här att man ska göra någonting och sen är det upp till betrakten och se olika saker. Känner du igen den skolningen eller vad man säger? Mm. Man kanske målar någonting så här, bara skrapa fram någonting och så bara försöker man se något. Jag har aldrig riktigt fastnat för det. Men hur tänker du då när du arrangerar det här då liksom istället? Jag tänker mer så här formkänsla, det är behagligt. Jag tänker mig att man är så här, nästan heminredning. Just det. Och man flyttar den möbeln dit, och kan inte den lampan stå där. Börjar vi närma oss något slut? Kanske, ska se. Någon liten, här hade vi någon liten, vi tar några små knörpar här. Ska se. Där, ska den upp eller ner? Lite, ja, högre. Där. Ja. Och sen om vi tar den kanske. Den här känns, ja, men lite precis, ensam. Bind ihop lite där. Kanske. Man kan göra liksom en känsla av att det är lite stort. Någonstans här. Där. Testa där. Ja. Jag skulle vilja ha, så nu är det väldigt centrerat här. Nu skulle man vilja ha kanske någonting här bara. Tror du? Oj. Kanske den här ska sitta lite hit då. Där. Ja, så. Och så flyttar vi den. Kanske ska den sitta där. Ja, men tack så jättemycket Magdalena för de här två jättebra tipsen på frigörande konst som man kan göra hemma.
Och vi vill uppmana alla att prenumerera på YouTube-kanalen Backbeat-bolaget TV.